Tjena! Välkomna till Fat Man's Adventure. Häng med! Ja, idag är vi iväg igen. Nu ska vi upptäcka lite av det som finns i närheten av där jag bor. Vi har åkt iväg drygt en mil för att gå en sträcka på Upplandsleden runt Lillkyrka här. Det finns en hel del gamla gravar och grejer. Det är en gammal fornstig. Vi får se vad vi hittar. Jag har fått tips om att det ska finnas en liten stuga med, där man kan, ja, det finns en lägereld och lite annat. Eldstad för det, som man ska kunna utnyttja. Redan här ser vi en bit av runstigen. Se här, runmarkering. Ett naturligt fågelbad. Ja, Upplandsleden här går ju in en bit på en bit av ett elljusspår, men nu kliver vi av. Oj, kolla! En kopparsnok. Ja, vi ska inte låta den få dagen förstörd och tappa svansen. Nej, som jag sa, Upplandsleden börjar på ett elljusspår och fortsätter sen lite avstiges här så att man kan komma ifrån den själva stora stigen och ja, elljusspåret helt enkelt. Så vi får se var den här leder oss. Jag har aldrig varit här,
Men det ska bli kul. Väskan jag bär idag är min... nu ska vi se vad den hette nu igen. Oj, oj, oj. Det är en Mystery Ranch Scree 32. Är det. Och den är på, som namnet lyder, cirka 32 liter. Lite av dagens vy. Här har vi kommit fram till en riktigt ståtlig ek. Det finns säkert många ekar som är äldre än den där, men en riktigt härlig vidd på den. Kul! Fortsätter vi. Ut från den här hagen vi har varit i. Fortsätter. Jag ska efter 5 år nu så har mina Revolution Race byxor givit upp. Inte byxorna i sig. En sidoficka. Den vanliga fickan där jag har plånbok och kniv och grejer. Den har givit upp. Så det blir väl att beställa ett par nya. Tror jag. Men faktiskt riktigt bra kvalitet. Jag gillar när det är lite stretch i dem. Speciellt som man är lite större. Som man är här på Fat Man's Adventure. Till den större klassen. Jag är 1,92 lång. Väger 130 kilo. Varierar, går väl upp och ner. Men kanske en... 5 kilo. Jag brukar... ligga runt 125-130 kilo. Men så länge jag känner att jag mår bra och kan röra mig bra utan att jag blir för andfådd och så funkar det, tycker jag. Jag är väl stor som person, men
Det gör det. Oj. En liten kompis. Han går lite långsammare än vad jag gör. Gör han. Då ser när vi hittar fram till den här lilla stugan och eldstaden. Vad lite coolt. Så som trädet har gått av och bara egentligen ramlat av sidan av stubben. Men det är helt dött trädet. Det ligger här och vilar mot andra träd. Fina vyer även här. Riktigt mysig skog. Och hör man ju, jag vet inte om ni hör, men jag hör ju en traktor i bakgrunden. Långt borta, det är väl full fart i och med att det skördats för fullt här de senaste månaderna. Så det är väl full fart på det för bönderna. Går det tydligen svänga in. Men vi fortsätter. Som jag sa i förra avsnittet där då jag recenserade Spyderco Para 3 Lightweight. Så sa jag ju det att det är så sjukt kul det här att få filma och ta med er på som äventyr. Jag är jätteglad för att ni vill göra det. Jag har hittills fått 41 prenumeranter. Ja, ni fattar. Det är 41 stycken som prenumererar på min YouTube-kanal. Och jag är jätteglad för att ni gör det. Och jag ser jättegärna att fler gör det. Såklart. Men jag kan inte kräva för mycket direkt. Jag har inne på min fjärde video. Ja, och det är inte mycket att hänga i julgranen om man jämför med många andra. Det här är vad vi kom fram till. Vi är över skogen. Vi har gått cirka 2 kilometer har vi gjort när vi kom fram hit. En härlig skogspromenad. Här har man gjort en jättefin lägerplats, rastplats. Yxa, ved, grill, eldstad. Det här blir bra. Ja, då efter lite strul med kamerautrustningen så avslutar vi nu denna dagsutflykt. Detta lilla äventyr med lite alla möjliga grejer. Det har varit kamerahaveri, batteritorsk. Så just nu använder jag telefonen, min iPhone 11 Pro Max och filmar med. Hoppas det funkar. Verkade inte som den filmade tidigare, så jag får göra om detta, eller göra om, jag får filma igen. Och vi är på väg tillbaka nu. Det har varit en dagsvandring då på cirka en halv mil, tur och retur då totalt. Och en jättetrevlig lägerplats, där jag aldrig varit förut. Dit kommer jag gå flera gånger och nog ta med mig familjen och vänner, för det var riktigt optimalt för att kunna var en längre tid, en hel dag kanske med både lunch och middag. Och
Jag vill passa på att tacka alla som vill hänga på och titta på det här och vill följa mig och så ni får jättegärna följa detta in denna kanal, så ska vi fortsätta med det här. Så ikväll kommer det komma upp 2 videoklipp, 1 på denna lilla vandring helt enkelt där jag går och pratar lite, och sen ett inlägg med, ska vi se så vi inte ramlar, med knivrecensionen med JP Peltonens Sissi Poco M07 mot Rocka Knives Korpisotori. Här, då går vi över bron på väg tillbaka till bilen så vi kan fara hemåt och avnjuta en grabbkväll med mig och mina söner. Vi ska äta lite pizza. Så Fat Man's Adventure kan fortsätta. Jag vill som sagt uppmuntra alla att ta tillvara på fritiden och komma ut. Jag som jag sa förut, min storlek, det här behövs verkligen. Jag mår fan så mycket bättre när jag gör det här. Och jag tycker det är skitkul att dessutom få filma det och kunna filma och lägga ut det. Och nej, det, man behöver frisk luft ut. Sen om du gör det själv eller med familjen eller vänner, det spelar ingen roll. Ta dig ut. Njut av det vi har här i Sverige. Och är du någon annanstans, gör det också. Det finns saker att se överallt. Det är bara njuta. Det här stället, alltså jag har bott i det här området i 37 år. Jag har aldrig varit här. Så ja, det finns mycket att se och göra. Det är jättekul. Så ha det bra allihopa. Jag är återigen tacksam för att ni vill följa mig. Gillade inläggen. Tummar upp inläggen. Prenumererar på kanalen. Och sätt på notiser också, så får ni se när det kommer upp ett nytt klipp. Och så ses vi nästa gång. Ha det bäst. Fat Man's Adventure. Återigen så glömmer jag ju att säga att jag finns ju även på Instagram. Fatmans_adventure. Där hittar ni mig på Instagram. Jag skriver det här nere. Så kan ni hitta mig där och följa mig. Där kommer jag lägga upp lite bilder som jag tar på de äventyren jag gör. Så ha det bäst. Hej då.